så är det inte någon historia alls. Bara ett här, ett nu. En frikopplad, myllrande blindhet. Det är först efteråt det blir något som påminner om en historia. När du berättar den för dig själv. Eller för någon annan. Historien om oss har mången början, men inget slut. Ändå, vad sägs om det här? För 13,8 miljarder år sedan skapades hela universum ur en stor smäll. Ja, vi kan det här. Allt runt omkring oss, så som vi känner det, hade varit så tätt sammanpressat att det rymdes i ett litet dammkorn. Och så spred det ut sig. Och för 4,6 miljarder år sedan hade en stjärna som vi kallar solen just blivit till. Av ett kollapsande moln av gas och stoft i Vintergatans utkant. Och vad har vi här då? Vår jord. Tillbliven för 4,5 miljarder år sedan. Kretsande i omloppsbana runt solen. Snurrande runt sin egen axel som en snurra. Med en lutning på snurran som ger årstider. Och variationer på lutningen som ger istider. När senaste inlandsisen här började smälta undan återhämtade sig jordskorpan från trycket som pressat ner den och började studsa tillbaka upp. I början snabbt, sen långsammare. Processen är igång än idag. Och när djur sökte nya jakt- och betesmarker längs glaciärens rand, ja, då följde en annan jägare i deras spår som kom från nord och öst, väst sen syd, i flera olika invandringsvågor med flera olika språk. En specialist på överlevnad i kargare miljöer som färdades långa sträckor mellan olika boplatser för att träffa folk och kanske hitta en partner och få barn med. Även om dagens nordbo kan längta efter sommarens ljusa nätter om vintern, så skiljer sig de existentiella villkoren radikalt från hur ljus och mörker påverkade invånarna före elektriciteten. Idag råder ingen brist på ljus under mörkrets långa timmar. Då består belysningen som bäst av en mager flamma insvept i kylslaget mörker. En oundviklig påfrestning för både kropp och själ. Vid södra halvklotets motsvarande breddgrader och det nordiska ljusets kontraster sin motsvarighet i ett sydligt ljus. Men där är det ingen som bor. Bara här har överlevnadsspecialister av alla de slag låtit sig präglas av ytterligheterna. För invandringsvågorna fortsatte svepa in i alla riks. För 1000 år sedan letade sig den kanske mest genomgripande revolutionen i mänsklighetens historia även hit. Bruket av jorden, bofastheten. Nere i det vi idag kallar Mellanöstern hade jordbruk och djurhushållning redan ett försprång på över 9000 år. Och de tidiga jordbrukskulturer som på kort tid tagit över i Europa och Asien hade effektivt trängt undan allt i sin väg. Men vidderna här var ingen väg för en bonde och boskapsskötare. Så här gällde en tillvaro sida vid sida med ett högst livaktigt nätverk av grupper av människor i ömsesidigt beroende, byggt på fångst och byteshandel. Men i öst och väst konkurrerade framväxande hövdingadömen om kontrollen över den lukrativa skinn- och fiskhandeln. Det vi idag kallar Norge och den rysk-karelska republiken Novgorod. Nu vill även det avlägsna svenska kungariket långt ner i södern blanda sig i leken. I den mån vi kan prata om ett svenskt rike. Men de första kyrkorna hade just börjat byggas där. Och kyrksocknar bildades. Småkungadömen fogades samman till landskap. Landskapslagar skrevs. Och med sina institutioner stärkte så kyrkan förbindelserna mellan landskapens instabila överherravälden.
och förvandlade dem till ett hjälpligt enat rike. Med en extremt luddig övre gräns, knappt halvvägs upp på kusten. Det gör det inget. I 30 år stred ryssen och svensken. Och när freden till slut slöts så reglerades gränserna dem emellan. Men just dessa väldiga landområden avtalades aldrig. De fick förbli en frizon. Ett slags ingenmansland. Eller kanske hellre ett allemansland. En allmänning vars skafferi av dyrbara pälsverk var tillgängligt för alla. Men denna allmänning utgjorde ett vilande hot mot Sveriges intressen. Och det gällde att försvåra rysk etablering. Så bara 4 år efter fredsavtalet uppmuntrade svenska staten till kolonisation. Allmänningen skulle förses med svensk befolkning. Församlingar skulle skapas. Kyrkor byggas. I februari 1327 gavs hela Luleå älvdal till Mälardalens kyrkostomme. Och ett enkelt kapell såg dagens ljus strategiskt placerat på en liten ö i älvens mynning, nyss skapad av landhöjningen. Men traktens rika tillgångar ledde snart till önskemål om en ny och större kyrka. Så tydligare än en gränspåle restes den enastående stenbyggnaden och invigdes 1492. Hela socknen bestod bara av ett par 3000 invånare, men omfattade nästan en fjärdedel av hela Sveriges yta. Och avstånden gjorde det svårt för sockenborna att ta sig till och från gudstjänsten. Så de passade på att stanna kvar en dag eller 2 efter högmässorna och byggde gedigna stugor för övernattning. En snirklig stadsliknande bebyggelse växte fram. Kyrkstaden. En tillfällig urbanitet. Helt i linje med traktens långa tradition av nomadisering och tillfälligt boende. Under de stora kyrkhelgerna sköd av aktivitet. All annan tid på året rådde en total och lantlig stillhet. Ändå fick kyrkstaden bära alla viktiga samhällsfunktioner. Och runt omkring den växte efterhand en permanent by fram. Som 1621 fick stadsprivilegier och blev Luleå stad. Mest ett sätt för svenska kronan att koncentrera handeln för att lättare kunna beskatta den. Och samtidigt fortsatte landhöjningen att obenhörigt diktera villkoren för bygdens öde. Stadens hamn hade blivit för grund. Så det var bara att flytta hela staden. En hel mil utav kusten Luleå. And the rest is, som vi säger, history. Traditionens oföränderlighet. 1972 antog UNESCO den konvention till skydd för världens kulturarv som ligger bakom världsarvslistan. På den skyddas kulturarv som sägs ha särskilt stort universellt värde. Där finns en 20 år Gammelstads kyrkstad bland sådana högkulturens under som kinesiska muren och Egyptens pyramider.